God morgon, välkomna till Baltac dag 2. Idag är det lite lägre tryck i vattnet faktiskt. Det var lite högt vatten igår när vi kom in. Ja, men idag har det sjunkit undan lite. Högt vatten och bra fart, eller dålig fart kan man väl säga. Det var väldigt hög fart. Det var lite för hög fart var det. Ja. För varmare idag. Varmare då. Nästan samma väder som igår. Ja. Lite mindre vind just nu. Ja. Det ska väl hålla sig så här i hela dagen tror jag. Så att idag blir det mycket kontaktfiske. Ja. Prova lite. Vi ser till att Marcus får sin första baltakfiske. Ja. Oskar har redan börjat där som ni ser. Ja, han har börjat där. Kemal har gett här ett ställe där. Och Kemal står där pigg och fräsch idag. Nej, så att vi får väl bara helt enkelt köra på. Ja. Idag ska vi fiska lite med Guidelines LPS-spö också. Ja. Jag vet inte vem det är av oss som har det. Kan du börja med det? Marcus kommer börja med det. Ja, se om det känns bra. Ja, och det kommer vi, alla grejer vi kommer prata om idag i filmen, både liner och spön. Lägger vi en länk, vart går någonstans? På... Beskrivningen. Till flugfiskeshoppen.se. Ja. Ja. Och så ska man inte glömma att göra vad då när man tittar på filmen också. Prenumerera, gilla och dela. Ja. Det är viktigt. Följa på Instagram. För oss är det viktigt. Det kostar dig ingenting. Nej. Det är bara kul. Ja. Och vi ökar ju explosionsartat. Ja. Och vi ger oss ett kvitto på att vi gör någonting bra om vi vill prenumerera på oss. Ja. Vi tycker det är kul på folk som tittar på det. Ja. Som igår så mötte vi tre snubbar här i Baltac som sa det. Ja, jag har sett några filmer ifrån er här när ni har varit i Baltac. Och det är kul som fan är det. Ja, sånt är alltid roligt. Så ser ni oss som tvekat på hälsa eller kingsa. Nej. Men ja, nu kör vi guidelinespö och så kör jag lite gatorspö. Ja. Ha det gott boys. Samma. Ha det. Då får jag springa igen som vanligt. Nu är det fisk. Vad sa du? Det var ju mindre skoj. Men ska jag gå ja? Sådär ja. Grattis. En goding. Kan bara bli bättre. Ja, det börjar ju bättre nu i alla fall. Börjar bra ja. Oskar bara, han stod inte alls där jag fiskade. Jo, han stod precis exakt där du stod och så bara... Så helt coolt jag knyter på en squirm. Men så står jag såhär bara... Men jag hade på en squirm och en fastentail och den tog fastentailen. Den var flashig. Men jag knöt på där uppe när du filmade.
Så jag knyter på en skurmi nu, men... Jag vet, jag ska ta bort det. Fan, jag har varit nere vid bron, hände ingenting, så jag ska åka. Jaha, då knyter jag av den igen då. Men testa, jag testar grön, det hände ingenting. Okay. Det var den jag tog på. Ja, du la den så. Mm. Ja, nu har vi flyttat oss lite. Vi har gått lite längre ner på sträckan. Vi ska se om vi kan lura någon här. Marcus har precis gått ut och ställt sig. Det är... Testa därifrån, Marcus. Tydligen lite svårt att vara där. Nej, men vad går inte? Du ska ju bli kändis. Du ska ju bli ultrakändis nu. Ja. Nej, det är svårt för honom att vara där. För det är ojämn botten, sa du verkligen. Ja. Det är sten och det är sand och lite grejer. Så att vi får väl se. Helt plötsligt kanske vi inte ser någon Marcus alls. Då hittar vi honom längre. Det var därför vi tog av han ryggsäcken med all öl i också. Ja, och iPad. Och iPad till drönare och grejer. Batterier och allt. Har du något att tillägga, Kemal? Nej. Det har faktiskt inte. Vi kör på, vi kämpar vidare. Får vi hoppas att det blir en bättre dag. Det är klart det blir. Men det blir det. Känslan är mycket varmare idag. Mm. Så att fisken började vara mer aktiv än vad den var igår. Vi hade ju ändå helt okej fisken. Ja. Vi har kontakt med många fiskar. Ja. Sen är det också, vi testar ju det nya fisket. Så vi är inte så vana vid den här formen av kontaktfiske riktigt. Så att det är klart vi missar ju kanske mer fisk än vad vi borde. Ja, men det tar ett par dagar att komma in i det. Mm. Det är inte bara att kasta in linserna och kamma en fiske. Nej. Ja, det kommer. Men vi tycker vi sköter oss bra i alla fall. Vi är riktigt grymma. Ja. Riktigt grymma faktiskt. Det är ganska så smidigt och fort att lära er. Perfekt. Så vi kämpar vidare och så återkommer vi senare. Gör vi. Varje gång. Varje gång jag tappar precis den. Tappar den också? Ja, tappar in. Riktigt fin. Riktigt tjockis. Du är på hugget idag. Ja, det, idag funkar det. Visst. Fan vad gott jag stod här. Jag såg det precis när du tog. Jag bara såg, precis när du sa ja, då såg jag bara vände sig här. Det såg gick. Då flyger det här då. Ja, men det är... Det är priset man får ta. Ja, precis. Det är bara att sätta sig och binda sen ikväll igen. Jajamän. Det slutar aldrig. Nej, det tar aldrig slut. Det var som förr, när tog den ner du stod och fiskade. Sen, jag står och grejer, sen bara, Pontus, du vänder mig ner, så står du bara, kom nu. En annan hade varit såhär. Tog du precis två stycken här på kusten? Ja, hörde ni. Så vet inte kameran. Det ja, men alltså det, jag vet inte, tycker du att jag borde springa eller? Ja, jag får börja springa mer. Nej,
små fästingtelemiter. Första jag fick på. Nej, det är inte fästingtelemiter. Det var den jag fick på. Det var den jag fick på. Sen har du den som upphängare. Ja, den slet första bågen av. Och så den. Ska vi se? Ja, vilken var rätta i ordningen nu då, Kvall? Tredje bara. Ja, bara tre. Då är det Marcus, eller? Ja, bara tre. Det är bara tredje. Se det, ja. Vackert. Oh yes. Och det kändes bra. Ja då. Då är det... Idag är de på hugget. Gött. Vad plockar de på då? En liten fästentil med lite flash i. Toppen. Funkar bra idag. Ja. Härligt. Hur känns spöt att drilla på då? Fantastiskt. Riktigt skönt spö det. Härligt. Ja. En 4, 10,2 fots. Riktigt skönt. Gött. Ja, tar vi en till eller? Ja. Stör nu bara. Guidelines LPS-spön. Jag kör med en 9,9 fots klass 3. Och jag kör med en 10 fots klass 4. Och så ska vi köra det här kontaktfisket och så ska vi lite kanske jämföra skillnaderna mellan
våra spön, gatorspöna och så detta då. Och jag kan ju säga så här, jag har kastat lite med det under resan. Men för mig kanske det inte är ett spö. Men för er som funderar på att börja flygfiska eller har flygfiskat ett tag, så tror jag att det här är ett jävligt bra spö för dem som ska börja flygfiska eller precis nybörjare. För det är väldigt lätt, väldigt mjuk aktion och allting, så det är väldigt följsamt när ni liksom kastar i början. Och sen, så att jag tror att det är ett bra, prisvärt bra instegsspö som vi får testa henne. Ja, det tror jag med. Alltså, grepp och allting, alltså kolla på kvaliteten på hur spöet ser ut. Bara det liksom. Så att, och så har den en liten skumgummibutt här. Det här ska bli spännande. Ja, det är fina. Jättefina. Men du ska vi testa någon nymf nu då, eller någon nymftafs? Ja, från Scientific Anglers. Ja. Som vi fick prova här nu också. Jag tror vi har riggat det på något annat spö innan, sa vi. Men nu är det just själva tafsdelen med indikatorn och det som ska binda på här. Den här biten då. Det finns ett annat pack med där man får en bit på förlängningen på linan. Ja, Euronym. Ja, precis. Den har vi också kört med. Ja. Men de här var jävligt bra. De har fiskat ruskigt bra. Sen har alltså anledningen till att vi inte får så mycket fisk, det är för att det är skit bakom spöet, men... Men detta är ju ett färdigt kit som man kan köpa på typ flygfiskoppen eller Strömvalls eller Tagline eller butikerna. Ja. Där du tar ett färdigt kit och kan snurra på liksom. Ja. Det är bara att knyta på du... och så är det bara på med de nymfer du vill ha sen. Precis. Så är det bara att köra. Så är det så att du är till exempel som vi är i Baltak nu, där det är en del strömmande vatten och sånt, och du inte vill bara dunka streamers och sånt, utan du vill fiska av forsbitarna här. Precis. Då är det klockrent med ett sånt här kit. Ja. Och så dina favoritnymfer, en eller två. Vi kör med upphungare, så vi kör två stycken. Bara håll kontakt med linan hela tiden. Samma takt som strömmen. Och så när du känner bam, det ligger på botten, lyft upp lite och så känner du mothugg. Och då är det här bra. Det är lång tafs som gäller och så tung tafs. För tunn tafs gör så att du kommer ner på botten mycket snabbare. Så att... Sen ska vi även säga att vi har fått besök av en till idag. En gammal kändis. Ja. En gammal kompis här uppe. Är det han som har Landberga-nockeln? Ja, han är känd. Han är känd. Kim Landberg. Nu klipper vi in till Kim. Smack! Hallå kändis! Hej! Välkommen! Tackar! Hur är det? Det är bra. Gött. Ja, det. Gott att se dig. Barnfri och det, ja. Barnfri och allt. Ja. Ja, är du sugen på att fiska? Nu ska vi dänga lite streamers. Ser det du? Med tanken. Nej. Härligt. Jo. Jag tror du det. Jo, det är det som är melodin här. Då. Det är bara tidig sommar då. Tidig sommar. Ja, tidig vår. Tidiga sen. Fan, det var snö förra veckan. Ja, det var det faktiskt. Sen vad datumet säger, det är ju en annan femma. Ja. Nej, men lite streamar så här så att vi nog får upp en liten båge, tror jag. Vi siktar på det. Tänkte jag verkligen. Du tog ju en liten som vi missade förut. Ja, vi missade den. Första kastet, första fiske. Ja. Fram igen. Ja. Vad tog han på då? Den tog på... Den var där. Det där, ja. Ja. Går mot strömmen lite, vi ändrar nymfar och Kim gör inte det. Nej. Nej. Och hur taggad är du på en tanfisk nu då? Sjukt taggad. Jag vill ha flera fiskar. Men det räcker med en till att börja med. Då går vi och hämtar den. Ja. Inte strömmen, vet du? Vad säger du att? Marcus, jag tog en öring i strömmen. Nej, en öring! Vad roligt! Oj! Ursäkta flåset, men... Man är just ut 25 längre, va? Wow! Vänta lite nu, gubbs. Ska vi se. Marcus! Stort äntligen. Grattis! Hur känns det? Och vet du vad, Marcus? Jag har på mikrofonen! Yes! Ska vi se här. Ska vi filma ner i... Åh, jävlar vad fin! Kolla prickarna!
Vad röda brickor! Kan du berätta vad som hände, Marcus, då? Ja, vi kom ju uppifrån. Du var uppe vid hålan där uppe? Ja, och så sa vi att vi går neråt. Ja. Och så gick vi förbi här, vi brukar ju stå här. Och så säger han, nej, jag ska fan gå ner och kasta lite där. Ja. Det är, jag vill ha en fisk. Ja. Så jag kunde kasta. Tredje kastet. Så satt den. En gång till på? Tredje kastet. Tredje kastet. Ja. Den här var hit. Och hit bort. Kalla in. Här. Det är bra. Yes, Marcus! Ja, Marcus, första i Baltack! En! Juhu! Fy fan, vad skönt! Andrea, timmar och, brada! Ja, alla jävla timmar har lönat sig nu. Jag var uppe hos... Jag var uppe hos... Gjorde jag med? Ja. Jag var uppe hos Kimall där, så... Känner jag ringer på telefonen, tänker jag så här. Antingen så är Kim som ringer så här att han har fått fisk. Och så ringer han och bara, Marcus har fått fisk! Och så tänkte jag såhär, så sa jag till Kimall bara, Mackan har fått fisk! Han bara, skojar du eller? Och så bara, lubbar du? Och så jag lubbade som fan. Ja, vad kul! Mackan började lobba fram sin håv, så hoppade jag i med telefonen så här. Jag höll på att tappa den i vattnet och så bara, lugna dig faktiskt, jag får den! Nej, stort grattis Marcus, det var du välförtjänt, verkligen. Vilken fin öring det var. Ja, det var. Otroligt röda prickar. Ja. Oh, nu kan du dricka öl med glädje då. Ja. Det känns faktiskt skönt. Vilket spö använder du? Jag använder ett testspö som vi har fått låna. Ja. Prova lite grann. De kommer ut 2022 tror jag skulle få ut. Ja. Ett gatorspö. Helt fantastiskt spö. Vi har nympat mycket med dem nu och känns jäkligt bra. Känner precis vad du har flugan på botten. Riktigt behagligt. Hur var det att drilla fisk på det då? Känner du någon skillnad eller? Ja, alltså det var ju riktigt skönt. Nu var den inte så stor så att jag fick liksom inte känna på någon riktig spöböj här. Nej. För att jag fick ju... Men det kändes ändå strömmen. Att du hade fisk på om ja, ja, det gjorde det. Det gjorde det. Det gjorde det absolut. Det är ett väldigt... Kände du, om du jämför med ditt skott flex, vad var skillnaden? Typ när du drillade fisk? Nej, det enda jag kände... Så mycket, nu har jag inte fått fisk här förut. Nej. Men det jag får på mitt så känns det var... I början så kändes det ju, man kände ju att man fått fisk väldigt ja. Fort. Ja. Alltså det kändes ju direkt. Ja. Nej, så det var kul. Så det finns lite fingertoppsgespil som heter på fiska, lite fingertoppskänsla i... Ja, ja. Absolut. Nej, riktigt härligt spö. Ja, fan vad gött! Nu tror inte jag att det heter fingertoppsgespil, men... Nej, men vi säger så, det låter bra. Ja. Ifall det är några deutsche alles fremden slucking at this. Ja. Yes. Fan vad kul! Nästa, va? Nu tar vi nästa. Någon fisk, ja. Åh! Fan är det jag som ska börja springa för! Ja! Så tar han en! Aj! Släppte den! Du med! Ah. Du menar alltså att jag sprang hela den här jävla sträckan för att du ska tappa fisken? Ja. Ah. Jesus Christ, jag behöver astmaspray. Det var synd. Den levererar. Den var ju riktigt skit. Ja, det var synd. Oh. Sorry. Bra för min hälsa, synd för dig. Ja, nu springer igen nu, nu slår King fisk igen. Fan, 50 gånger när jag springer. Åh,
känner vi igen. Det tycker jag. Vad fan, vad känner vi igen den ifrån? Och vem är det som drar två jättefiskar? Vem kan det vara? Hitta en av! Alltså du... Du menar... Och stoppar in den så ni ser att du jobbar här. Du menar på fullaste allvar att du har sprungit en gång till? Ja, för att se dig tappa gång, fisk en igen. En gång till. Ah, vad fan. Sätt på en cykel. Vi gick tillbaka i tonen, ja du. Ja, du sa palla gå så sa jag, men jag måste få kameran. Oj, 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 klass 3, det är så stort alltså, det är fan sjukt. Frontar den ordentligt nu. Wow! Jävlar! Nej, fy fan. Ja, så är det. Let's fishing. Du bara drar fisk efter fisk ju. Vad fan? Här gick vi i solen och njöt och så bara smaskade på när jag såg allting. På samma ställe som sist. I senaste filmen, det är exakt samma ställe. Vad står det fan i och tapparna? Men vi har gått jävligt långt här. Jag lovar. Men nu släppte du springa. Ja, men det, jag har sprungit två gånger och så har han tappat dem varje gång. Ja, jag tar en fan. Vill du ha den? Ooh. Hardcore. Tappa två nu så ska han ta sista. Ja. Samma som sist ska han göra nu. Ja, men vad snyggt. Jag såg hugget och allting. Jävlar, jag gick där och tänkte, fan vad gött det var i solen, så bara, huh! Du ska inte ha hov då? Nej. Du tänker tredje gången gilt nu? Ja, det är så. Ja. Det är gubben där borta som har lärt mig det. Behövs ingen hov? Nej. In! What is? Snygg! Ja! Hejdå! Hejdå! Har du lärt honom? Jag har lärt honom allt. Har du kollat på Andreas när han fiskar eller? För han gör också såna... Flams! Grattis Kim! Ja, det var kul! Tredje gången gilt! Ja. Äntligen! Känns det bra? Samma fluga! Känns riktigt bra! Vad är det han står då? Är det där borta? Nej, precis. Han står under trädet. Ja, just det. Under det trädet, där borta. Här står fisken. Ja, snyggt. Ja. Hopp, så. Nu får du inte ha det istället till fred. Nej. Nu får du inte ha det istället till fred. Nej, det är tydligt här. Nej. Fan, vad ska du? Har ni en annan något att tillägga? Det var ju kul att han äntligen kunde få en. Ja. När vi ändå har vandrat så lång bit. Ja. Ja. Han ropar ju hejvilt att nu har jag fisk, men vi har inte sett oss. Men nej. Alltså jag har varit konditionstränare då. Jag har sprungit. Ja, sprungit alltså. Allt det här. Får man en sån jävel när man har fått fisk också? Ja. Gött. Jag har 14 000 steg då. Det är bara sprungit. Två gånger för dig, tre gånger för Kemal. Fy fan.
Men det är kul att springa med folk och fisk. Kul om man kunde få någon själv någon gång också. Ja. Vi kommer imorgon. Det är en dag imorgon också. Ja. Ska vi upp nu eller? Ja. Vi går hem och dricker. Vill ni säga någonting till alla tittare förutom att prenumerera och gilla och dela på YouTube? Åk hit. Testa fisket. Ja. Och följa spinstegen. Vad kostar kortet? 3,95 eller vad är det? Ja. Det är okej. 3,95. På älgar. Använd ifiske. 3,95 ja, kostar det. Det är det vi har betalt. Och så använd ifiskeappen som Marcus sa. Ja. Du får ett sms med numret i om du vill. Och så ja. Du bara hålla så på. Kanske du stöter på gubbarna. Någon av de här två gubbarna. Ja, då kommer vi. Så ja. Ja. Och så frågar de. Har ni fiskekort? Har man skrivit under namn? Har man betalt? Annars jävlar åker ni på åt sig då. Jätteviktigt att skriva under sina fiskekort faktiskt. Och det är väldigt många som inte skriver under sina kort. Nej. Och, det och då är fiskekortet ogiltigt. Och då kommer vi ta era spön. Punkt slut. Det låter ju som sagt, som jag sa innan, väldigt dyrt att bli av med sina flygspön. Ja, speciellt när man går med sina fina Orvis Helios spön för 7-8 tusen. Då är det inte så roligt att bli av med dem. Nej, så skriv under namnen. Ja, det är inte så mycket mer att tillägga än att nu blir det bärs. Yes. Ja, nu ska vi spela in After Fishing-podden för detta avsnittet också. Och grilla. Och grilla. Jag hoppas ni har köpt till mig. Det minns jag inte, men det löser vi säkert. Fan, vi ska spara fisken. Ja, det löser sig. Ja, tack för idag allihopa. Vi ses imorgon igen. Ja, gör vi. Hej då. Hej. Hur tufft har fisket var?